Fonja en kurv, så huppar jag i älva. Fonja en kurv, så huppar jag i älva. Fonja en kurv, så huppar jag i älva i Köbbebä. Jag har tagit med mina barn på jakter sedan de var väldigt, väldigt små. Det var naturligtvis någon form av tvång när de var så små, för att jag kanske inte hade barnvakt, eller så ville jag ta med dem ut för att visa det underbara som naturen har att erbjuda. Men jag har däremot aldrig tvingat dem att tycka om jakten eller ägna sig åt någonting som har med jakt att göra. För jag har förstått att om de ska börja jaga så måste det komma inifrån dem själva, av egen och fri vilja. Det här är en stor dag för mig, men den är naturligtvis ännu större för William, min son, som är på sin första drevjakt någonsin och sin första älgjakt någonsin. Och just det, han är här av egen och fri vilja. Den här såten ligger precis vid en riksväg, så ingen hundförare vågar riktigt släppa sin hund, utan det blir bandad hund genom hela drevet. Och nu hör vi på radion att det äntligen är älg på benen, men det springer tyvärr söderut ifrån oss. Och efter 1,5 timmar på pass så är det dags att bryta första såten. Och naturligtvis vill ju alla samlas vid den stora älgen som har skjutits. Tänk att det alltid är samma sak varje gång en älg skjuts. Det blir samling vid det döda djuret. Alla vill veta hur det gick till, om djuret kom ensamt, om skytten såg det på långt håll innan, eller om det sprang, och hur tog skottet och kändes det bra? Det är så många frågor som folk vill få besvarade. För just älgen är speciell att jaga, och den är speciell att skjuta. Den är så djupt rotad i den svenska jakttraditionen, och det är faktiskt det vilt vi svenskar äter mest av. Hela 60% av alla de 20 000 ton viltkött som vi stoppar i oss varje år består av älgkött. Ja, det var spektaklet över. Älgen körs till slaktboden och alla andra återgår till sitt. Kvar på platsen när den stora älgen en gång föll finns endast blod, inälvor och ångorna ifrån den varma kroppen. En hund kommer gå på från 107 och en från 105 kan man säga. 105 någonstans där. Och gå söderut. Yes. Sen kommer vi att hålla oss, det här området längst i öster kommer vi inte att gå upp i, utan vi kommer att hålla oss så här då. Kartan studeras förstås noga, och det är jättebra för att veta varifrån hundförarna kommer komma. Men det kommer inga hundförare vår väg, för att just i den här såten så finns det ingen älg.
älskar verkligen de här passen. Man får gå så långt till så att man inte hör vägarna längre. Där man är avskärmad ifrån verkligheten på något sätt och omsluten av skogen istället. Ja, det skjuts faktiskt en kalv i den här såten, men det var inget vi såg skuggan av den här gången. Nu då? Kan det inte vara vår chans nu? Vi ska över ett hygge och sen upp en bit ungskogen. Och där finns pass 42. Det ska enligt sägnen vara brutalt. Man vill ju gärna att hundförarna ska gå mot den och inte ifrån den. Men det behöver inte alltid vara dåligt. Och mycket riktigt så tar det inte många sekunder innan Johan ropar på mig till radion. Lubbe, pass på nu är det älg på benen och de går rakt mot dig. Men det gör de inte riktigt. Utan de passerar norr om oss och går västerut. Men de kommer ner igen. Därifrån vi absolut inte trodde att de skulle komma. Kommer de? Jag ropar till för att få älgarna att stanna. Och nu får fan ingenting gå fel. William har 2 älgar framför sig. Det är hans livs första tillfälle. Och nu gäller det att förvalta den här chansen. Problemet är bara att jag är så till mig så jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen. För jag tycker det är så kul. Men jag måste verkligen försöka fokusera här. Vad var det som hände här då? Jo, vi hade fått höra på radion att det var ko och kalv på väg mot oss. Men när älgarna väl dyker upp så ser jag att det är 2 tjurar. En liten och en stor. Därför tar det lite tag innan vi kan avgöra om någon alls går att skjuta och i så fall vilken. Den lägger sig. Akta. Jag kan inte andas. Den ligger där. Den håller på att lägga sig. What? Känslan att rapportera in sin första älg, den är riktigt stor. Är det nollan eller? Vad sa du? Är det nollan? Skojar du? Så jävla spräckt. Då får vi gratulera så jättemycket. Grattis. Ja, det är så kul. Det var ju 2 tjurar. Det var ju så panikartat. Det var ju helt utsummat. Kom här, sa jag. Nej, kom hit. Här. Hur känner du det? Hur känns det? Jättebra.
Och nu ska älgen passas, det vill säga att inälvorna ska tas ut. Att vända en fullvuxen älg, det är ingen enkel match, utan här behövs hjälp. När jag passar en älg så föredrar jag att den ligger på sin högra sida. Och det är för att mjälten sitter på vänstra sidan. Man kan säga att mjälten sitter fast i revbenens undersida, alltså i valvet vid filéerna ungefär, med jättetunna hinnor, och därmed är de väldigt lätta att separera från kroppen. Nu ligger den på högersidan. Det som är så bra med det, William, det är att du har mjälten här uppe. Så vad man gör är att man lägger händerna på mjälten och så trycker man neråt och drar utåt loss de här hinnorna ifrån kroppen. Och då när de är loss, då är det väldigt enkelt att få ut resten av inkråmet. Ja, men det är inget blod, det är bara lite halt. Nej, jag vill inte. Nej, William, så här, om man jagar, då måste man kunna ta hand om sitt djur. Jag har öppnat. Här vill jag ju verkligen att William ska vara med och vara engagerad och lära sig. Men jag märker ju på honom att han tycker att det är väldigt äckligt. Och nu när han har kommit så långt att han har börjat jaga, så vill jag ju inte att detta ska bli momentet som får honom att sluta jaga. Så jag måste vara väldigt, väldigt försiktig här. Nästa steg är att skära av magmunnen, och det är i stort sett den översta delen av vommen. Och här är det naturligtvis jätteviktigt att man knyter ihop säcken så att säga, så att inget maginnehåll kommer ut i kroppen. Ska jag skära av strupen också? Eller Nej, det är bara där, jättebra. Och sen så håller du hårt. Håll i den nu. Hårt, Släpp så inte drar du. den. Släpp kniven, så drar du ut allting. Den magmunnen får inte vara kvar i kroppen, den ska ut. Ja, drar du. Jävla hårt kan den sitta där. Ja, tjusigt. Bravo! Så jävla stiluttagning. Du, den där var... Bra, ser du, inte ett skit här inne. Tjusigt. Helt rent. Jag var helt säker på att det skulle börja lukta skit här. Så, Du, på den. nu fortsätter vi. Ganska mycket mat här i. Alltså. Du kan ta kniven. Är det här bajs? Ja, det är en bajs. Jävlar vad jag har den på speed där. Är det så illa? Är det någon som är kvar på rad? Du lyssnar på Här, den. ge mig kniven. Nej, okej. Är det så jävligt? Ja. Det är lugnt. Du har i alla fall försökt. Nu håller du på att skapa en fantastisk middag här. Lägg dig ner. Ligg ner. Men det var bra. Njurar och sånt. Nej. Lever då? Låt det sitta. Du har, inte skurit, har du skurit den levern eller? Nej. Nej. Hur tjock är vomtarmen? Eller Men, ja precis, skär upp mellangärdet också. Men ska jag ta ut lungor och skit då? Nej, det gör vi slakteri. Okay. Vad? Han blod av. Det där åker ut med stenor kör ut. Så, är vi klara? Ja, inga problem. Levern ligger kvar. Nej. Så. Fan, det där gick ju oförskämt smidigt. Du, gå den. Ja, men inte nu där då. Men det är klart jag inte. Gå den. Jag är så glad för din skull. Ja, men nudda mig inte. Här uppe, här. Det är 70 meter ner. Sköts där. Gick 20 meter. Hoppa här har du. Tack, bra. Perfekt köttbesparande. Vilken jävla söndag. Patroner vi använde vid den här jakten var en Saco Blade, en solid kopparkula som alltså är relativt hård, men så här effektiv är den, det kallar jag anslagsenergi.
William har inte bara visat intresse utan han till och med tjatar på mig ibland om att vi ska gå ut och pyscha till exempel. Och det är en ynnest att kunna ha en aktivitet som man brinner för gemensamt med sina barn. Jag har jagat det hela mitt liv i stort sett och jag är långt ifrån färdig. Men på något sätt så känns det ändå som att jag lämnar över en stafettpinne till nästa generation. William, hur kändes den här stunden för dig? Sablar, vilken upplevelse alltså. Riktigt spännande att få stå där med dig och höra knaka till i skogen och se en stor tjur, eller 2 stora tjurar komma mot oss. Och framförallt i och med att min syssling hade skjutit 2 drev innan, så var det ju väldigt kul för mig också att få skjuta. Vad tänkte du precis innan du skulle trycka av? Hur kändes den känslan? Alltså det var ju lite problem med kikarsiktet när jag skulle lägga an, vilket gjorde att det blev väldigt spänt både mellan dig och mig och för mig själv framförallt, men det gick ju som tur var ganska bra. Men det var ju superspännande, absolut. Vad känner du för jakten generellt här? Alltså jag tycker att det har blivit mycket roligare under det sista året. Jag var inte superintresserad förut, men det har verkligen vuxit i mitt intresse och det ska bli superkul att lära sig mer om jakt och natur och vilt och djur och hela fadrullan liksom. Och nu börjar spektaklet om. Hela processen om att folk ska titta och ställa frågor och undersöka. Och älgen får ligga som på en lideparad för allmänheten att beskåda. Och så här kommer det vara. Igen och igen och igen. För varje älg som skjuts. För det finns få vilt som fascinerar oss människor lika mycket som skogens konung. Den stora, ståtliga älgen.